Drive in there! Go! Go! Help him! Well played, Ryan. Go, Melanie! Boys, back 10, Baldy on the 10. Leave it on the 10. Go, Pewee, get back. Harry, Will, Harry, he's up behind. Tackle! Back 10! Don't fight, Tony, don't fight! Don't fight! Good defense! Go, support! Go! Tackle, drag! Good, Hayden! Well done! Good support!
Caerleon, please ddod i ffwrdd I cael ei chwech. Lisbon and Caerleon School, please make your way over to pitch number 6. Hiya, Tom. Så jag kan här på din havsmående fråga tror jag borta det är svarade du till. Jag vet att jag är frågan om pitchen på räkning och vad som tittar på här och vidare och här. Jag tycker också det var inte ganska intressant att du tror jag så när vi kan få en skål på det okej? Visst ja. Ysgol Ysbwyn, please ddod i ffwrdd I cael ei chwech. Mae'r gêm yn barod I ddechrau. Ysbwyn School, please make your way to pitch number 6. Your game is about to start.